Ja. I första köket så har vi en ängelholmare. Jesper Bogren. Jesper Bogren. Jag tycker vi ger honom en varm applåd, alla vi som är i lokalen, även ni som tittar på oss. Nej. Där kom den. Jesper var med i final förra året. Han vet vad som gäller, han vet vad man ska göra och hur det går till. Hur känns det, Jesper? Är du taggad? Jag är väldigt taggad. Ja, går allting som du vill? Ja, än så länge. Ja. Jag har inte hållit på så länge. Vi ser att nu de första timmarna har du lagt ner rätt mycket tid på skrejen, pilgrimsmusklerna. Men ankan är på gång också, förstår vi. Den ska vara färdig om 2 timmar. Ja, nej, men det känns bra. Allt ligger än så länge enligt tidsschema och sånt. Sen kan ju mycket allt hända, men det flyter på bra. Vad det gäller ankan så är det ju samma förutsättningar för alla finalister. Hur tänkte du där? Är det något speciellt du fokuserar på för att vinna just den delen? Laga godast. Generellt godast. Apelsinsåsen har ju diskuterats att den kan vara avgörande. Ja, precis. Mycket fokus på sås. Och jag tror det kan bli väldigt jämnt uppe i toppen där, eller på rätterna. En av momenten som ni har fått given, som ni ska göra också, det är ju 3 stycken garnityr. Ett potatis, ett spetskål och ett garnityr med gul lök. Berätta lite grann om de garnityren om du vill det för oss. Det jag håller på med just nu framför mig här, så har jag ett litet tartlettskal som jag har bakat, som jag kommer att ha till löken. Så det blir en liten löktartlett med lite brynt lökfärskost och lite picklad lök. Och sen så kommer jag göra en liten krispig potatis varva med chips och lite puré med ankfett i. Och så spetskål gräddkokt, det bästa som finns liksom. Som vi bara gjuter till med lite agar bara. Och så ett rostat kålchips till. Mm. Hur tänker du med trancheringen? Vad är det som gör din rätt speciell? Jag tror liksom enkelheten och liksom hur allting går i vannat liksom. Så jag tror att jag försöker hålla det så enkelt som möjligt så det inte blir massa smaker. För det blir ju väldigt lätt när man jobbar med 3 olika pjäser. Det blir det ju eftersom det blir garnityr. Så tänka på att alla ska passa bra ihop med varandra. Att trangera anka framför jury, det är inget man gör varje dag direkt. Nej. Hur känner du för det? Jag känner mig ganska säker på det faktiskt. Jag har fördelen att jobba på ett stort ställe. Så jag satte ihop en tangeringsvagn och ställde mig i personalmatsalen. Tangerade anka till 200 personer. Så man kan ju träna på olika sätt. Men det var väldigt, det hjälpte mig väldigt mycket med tangeringen i alla fall. Ja, du är full gång med ankan. Du har ett moment till, ytterligare en rätt. Skrejen, vad vill du berätta om den? Den det kommer bli väldigt speciellt. Fantastisk presentation. Något utöver det vanliga och väldigt, väldigt god. Du gör en skrej med en smörstekt skrej, terrin på persiljerot och äppelmust samt riven pilgrimsmussla. Ja, det vill precis. Vi veta lite om. Ja, jag gravar pilgrimsmusslor och den rökta romsäcken och så där hasselnötter, svesia. Så fixerar jag det och fryser och så river det, så blir det som nästan ett härligt litet fräscht, lättrökt hasselnötspulver ovanpå till skrejen tillsammans med äpplet och den söta persiljeroten. Perfekt. Kör så det ryker, Jesper. Det tackar jag för.